Ja, vi ska göra någonting som var ganska länge sedan vi gjorde. Vi ska titta på meningar med bisats och vilken ordning orden kommer. Men också vilken ordning satserna har, eftersom vi kan ha huvudsats och sen bisats, så huvudsats, bisats, eller huvudsats, bisats, bisats, alltså flera bisatser, det kan vi ha. Vi kan ha bisatsen först och sen huvudsats, eller att vi har bisatsen i huvudsatsen. Och då tänker ni att ja, men bisatsen är en del av huvudsatsen. Ja, det är sant. Bisats är oftast adverbial. Och adverbial har vi först eller sist i meningen. Det är därför man säger före, efter. Men först eller sist i huvudsatsen, i meningen. Blev det svårt? Ja, men jag kan visa här. Så, en huvudsats har fundament. Kommer först i meningen. Sen har vi verb. Verb 1, subjekt. Satsadverbial. Verb 2, objekt. Och adverbial. Och då är bisatsen oftast här. Först som adverbial. Eller här. Sist. Men också som adverbial. Men det händer att bisatsen är till exempel objekt. Det händer. Och när vi gör bisats. Då är det bisatsinledare, så ett speciellt ord som börjar bisatsen. Subjekt, satsadverbial, verb 1, verb 2, objekt, adverbial. Så, vi ska göra meningar. Och vi ska använda de här orden. Första här, det är huvudsatsen. Inställt, mötet blev, huvudsatsen. Sen har vi en bisats. Ramlat, chefen, med, hade, cykeln, eftersom. Och en till bisats, så vi har två bisatser. Korsa, han, när, skulle, gatan. Så, fundera. Hur gör vi en mening med de här? Huvudsats, bisats, bisats. Hur gör vi en mening? Mm. Ja, men vi kan ta bisatsen först. Och då har vi ju fundament, verb, subjekt, den ordningen. Men fundament är ju oftast subjektet. För i fundamentet kan vi ha subjekt, vi kan ha adverbial, vi kan ha objekt här. Men vi tar subjektet och då är det mötet. Mötet, verb, sen verb, blev, inställt. Sen kommer bisatsen. Och då måste vi ha bisatsinledare, eftersom. Eftersom subjekt, ja det är ju chefen. Chefen är subjekt. Eftersom chefen, verb, och då är frågan, har vi två verb? Alltså verb 1, verb 2. Ja, hade,
verb 1 och ramlat, verb 2. Eftersom chefen hade ramlat. Och vad har vi mer då? Objekt. Ja, vi har objekt. Och det är cykeln. Och vi har en preposition med cykeln. Och då har vi den andra bisatsen. Ja, så. Chefen hade ramlat med cykeln. Bisatsinledare. Ja, det är ju när. När. Subjekt. När. Han. Verb 1, verb 2. Ja. Skulle. Verb 1. Korsa. Alltså man korsar en gata och han skulle korsa gatan. När han skulle korsa, ja, vad? Ja, det är ju gatan. Här har vi meningen. Mötet blev inställt eftersom chefen hade ramlat med cykeln när han skulle korsa gatan. Två bisatser. Och då är det så att, ja, men kan vi flytta bisatserna som vi vill? Ja och nej. Varför? Ja. Första bisatsen, chefen hade ramlat med cykeln. Den kan vi sätta först. Men då följer den andra bisatsen med. Därför att den andra bisatsen hör till, den passar ihop med den första bisatsen. Så vi kan flytta bisatserna tillsammans först. Alltså, eftersom chefen hade ramlat med cykeln när han skulle korsa gatan. Och sen kommer huvudsatsen. Blev mötet inställt? Mm. Vi ska prova. Vi ska titta på en till. Ska vi se. Jag pausar. Ja, så vi har samma problem. Huvudsats, bisats och bisats. Kan ni göra de här till en mening med huvudsats, bisats och bisats? Fundera. Har ni något svar? Ja, ni kan ju pausa och fundera förstås. Men vi tittar på meningen. Så hur blir meningen? Ja, vi har huvudsatsen. Och då måste vi tänka, ja, subjekt, om fundamentet är subjekt. Subjekt, verb. Och subjekt, maten. Maten, verb, kom. Ja, maten kom från ett recept. Så vi har preposition. Maten kom från ett recept. Sen bisatsen. Som vi igår åt. Ja, vi ska ha en bisatsinledare. Och bisatsinledaren är som. Och då måste vi tänka som, subjekt, vi, verb, åt och sen igår. Som vi åt igår. Och då ska vi tänka maten kom från ett recept som vi åt igår. Den blir konstig. För då säger vi att vi åt
ett recept. För om vi säger som vi åt. Som och ordet före, ja de är samma. Och då är det, då åt vi receptet. Mm. Det blir fel. Så vad måste vi göra? Ja, den här bisatsen, vad åt vi? Ja, vi åt maten. Ah, så nu måste bisatsen vara i huvudsatsen. För vi har en relativ bisats, relativ pronomen. Det betyder att den är i relation med ett annat ord. Så, vi måste göra så här. Maten, och det var maten, ja, maten som vi åt igår. Maten som vi åt igår. Sen kommer då verbet. Maten som vi åt igår kom från ett recept. Och då har vi nästa bisats. Och det är samma som. Och då är frågan, kan vi ha som här? Är det receptet? Ja, som mormor skrev. Ah, som mormor skrev receptet. Det fungerar. Från ett recept som mormor skrev för 50 år har vi inte sedan. Den har vi glömt. Herregud, vilken miss. Ja, vi måste ha sedan också. För 50 år sedan. Ah, vi har två skrev. Det var problemet. Vi stryker den. Skrev för 50 år sedan. Så, här har vi exempel på en mening med bisatser. Där vi kan inte flytta bisatserna. De har en bestämd plats. Eftersom bisatsen är i relation till ett annat ord. Så vi har maten. Så här är det maten som vi åt igår. Maten är det viktiga ordet. Och bisatsen är då information om maten. Maten som vi åt igår. Så de är tillsammans. Måste vara tillsammans. Och det är samma här. Ett recept som mormor skrev för 50 år sedan. Och det är samma. Bisatsen är relativ till ordet, ett recept. Alltså är de tillsammans. Mm. Så är det. Det här kanske var repetition. För några av er och för andra kanske det var nytt. Jag vet inte. Men jag tackar för mig och vi ses.